Klena välkomna till en helt ny video, alla mina sprillans nya, gamla och icke-minnade prenumeranter. Vad heter det? Som ni ser här precis nu så står jag utanför den nybyggda Sibylle Tranås. Och då tänkte jag det borde roligt att göra någon video nu när det är nybyggt. Kanske ger dem lite reklam och jag får en bra video förhoppningsvis. Detta är inget samarbete men jag tycker bara det var en rolig grej som ni vet. Men vad heter det? Så gick jag in på Google och sökte Sibylla Challenge. Då fick jag upp sådär, beställde den bilen framför köper. Är det någon slags roulette man skulle snurra? Men så tänkte jag, nej jag vill inte göra exakt samma som alla andra. Så tänkte jag, tänkte lite utanför boxen, vad kan jag göra som är nytt? Då kom jag på så här, jag åker drive-thru för det är det de är mest känd för. Sen ska jag säga till henne i kassan där, jag vill beställa en portion av någonting, men jag vill inte veta vad det är jag beställer. Så ni får välja helt själv vad jag ska köpa av en portion, om ni förstår vad jag menar. Och sen till min kompis här, Robin, eller barnbarn, som är med mig. Han vill ha att ni själva gör en hamburgare på någonting som man ska äta. Ni får själva välja ingredienserna. Någonting. Går det bra? Vilken burgare som helst. Ja. En formlig bra. Ja, något special. Och en Big Star. Ja, vet inte vad det var. Något special. Ja. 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 Okej. Godkänt. Ja, vill du ha kvitto på det? Nej, det behövs inte. Kommer det alldeles strax. Tack så mycket. Tack så bra. Så där som ni såg precis så hämtade vi min hamburgare och Wolfers korv gjorde vi. Jag sa ju som ni hörde så sa jag att de fick välja helt själva för att se vad jag fick för någonting. Men det är ju en korv, det här måste vara hamburgaren tror jag. Vi ställer ner det andra, eller någonstans där. Se hur hamburgaren ser ut här. Hon råkade ju avslöja vad det var för någonting. Men jag vet inte vad de heter ändå så det här blir spännande. Jag vet inte vad den här hamburgaren heter hon sa, men jag kommer inte ihåg, men det ser så här ser den ut. Jag kan hålla lite längre bort så ni ser foxen. Sen verkar det som det är dressing, lök och gurka på, men nu måste jag äta här utan att spolla ner hela bilen. Nej! Mamma ringde. Jag känner smaken av salladen i alla fall. Och dressing är det på i alla fall. Känner man. Sen är det någon slags saltgurka på. Det var en lite konstig blandning men det kanske inte var en vanlig hamburgare på. Ja. Det är beställt special. Jag måste säga, jag är en sån där kille som bara tar senap på ingenting annat. Trots den lite konstiga blandningen med lök och sallad och saltgurka och en jävla massa dressing så skulle jag ändå säga att den är god. Så där, nu har jag tittat på den mat väldigt god som jag sa. För nu ska jag recensera min dricka. Som ni kanske hörde när vi beställde mig så tog jag äppeldricka. Den tyckte jag var väldigt god. Så där alla mina kära tittare, ska vi avsluta denna video med några trevliga ord så ska jag säga så här. Har ni inte testat Sibylle Tranås så tycker ni borde göra det. Det är ganska fort att få maten i drive-thru. Maten var ganska god och trevlig personal. Så jag tycker inte ni har något att förlora på att testa i alla fall.